Jag ska hälsa från Trimsen. Ja, hälsa tillbaka. Han är admin på min server. Ja. Så. Hälsa. Ja, skickligt. Även, hälsa tillbaka. Hej Trimsen. Han tror jag. Hej och välkomna till vloggen idag. Det är dag 3 på GameX. Ska vi träffa? Nu är vi på väg till GameX. Antivolley här bredvid gör sin vlogg. Så vi ska vara lite tysta, inte störa honom. Jag vet ju själv hur drygt det är när man gör vlogg och folk står och glor på. Gick det bra eller? Du förstörde precis inte. Vi måste kolla ifall du sa dag 3 eller dag 4. Vi är med i vloggen. Ja, det måste du kolla. Jag sa dag 3. Ja, okay. Jag är ganska säker på att du sa dag 4. Nej, jag sa dag 3. Ja, dag 3 är det GMX. Nej. Vi vill lyssna lite på det. Jo, jag vet inte. Kanske lite på det. Roland. Hej. Är du redo för dagen? Klart. Laddat batterierna? Ja. Både fysiskt jävla som är med och om det. Psykiskt, eller på så här. Håll tyst. Håll tyst. Jag kan inte ska säga på ljudet. Håll tyst. Nej, det gör väl ingenting. Klipper bort det så. Nu kör vi. Jag ställer åt ställer åt det här hållet. Så. Nej, men vänd dig om. Vänd dig om. Vänd dig om. Ska jag vända? Vad ska jag säga? Vi ska säga... Prenumerera. Det är Dunder Gunnar. Prenumerera på Djurgas. Jag ska köra en catchphrase också. Ja, catchphrase. Vänd så, vänd dig så. Bara. Så. Ska jag göra det nu? Ja, gör det. Jag kan inte. God. What the fuck? Det är ju sån inlevelse. Ja. God dag, kommer se ditt face. Ja, tyst nu då. Jag måste göra en film här. Hej, hej, chilla. Hej, lös. Nu är det alltså dag 3 mot sin ända här på GameX. Kan hon ett? Tyst, jag spelar in nu. Vad ska du göra? Ja, då är alltså dag 3 på GameX här till ända 2012. Och Johan sitter och drygar sig där borta. En unsub på honom. Nej, jag ska. Vi har med oss Antivolley. Vi har med oss Roland Vlogs, Alux, Clear Lillen, Mr. Clear O. Mr. Clear 0. Och Joker TV. Nu ska vi höra med Anty här hur han tyckte att GameX var. För det här är hans sista dag. Imorgon så ska jag träffa Hasselnutten. Och då är inte Anty här. Men vad fan håller du på med? Så Anty, vad tycker du om dagen? Jag tycker dagen har varit väldigt rolig. Underhållande. Vilken har varit den bästa dagen? Idag var den bästa dagen, tror jag. För att det var väldigt många som kom fram och sa hej och sånt. Det är alltid kul. Riktigt kul faktiskt. Jag har tagit flera bilder och skrivit flera så här signaturautografer. Fast igår var väldigt kul också när man träffade Frolle då och Jakob Koltips. Och idag så träffade vi Dunnegunnar och Bistan då. Så det har varit riktigt roligt de här tre dagarna. Dilfen och Sylve. Ja, Dilfen och Sylve träffade vi också. Det var också... Skulle mig 1000 spänn. Ja, det är väl dyrt där. Nu får du skicka en sån här subbot på min kanal. Väldigt roligt. Så idag och igår, inte torsdag, men det var... Alltså torsdagen blev så här stress, lite så här stressig typ, för att vi var ju bara här någon timme. Mm. Vi kom inte hit förrän 5 någon gång. Någon timme, ni var här flera timmar. Vad sa du? Ni var här flera timmar. Vilken var det bästa spelare du har kört hittills? Eller jag har inte spelat sett, jättemycket spel, men det är Just Dance 4 då, tyckte jag. Det var ju den. Det var riktigt kul faktiskt. Fast det är inget jag kommer köpa, men det var kul att vara dansa och sånt. Vi var ju till och med uppe på scen, jag och Roland, i aulan. För typ framför 400-500 pers någon gång. Det var ganska coolt var det. Vi uppträdde med sången One Direction. Sången? Det är fan gruppen. Vad heter sången då? Beautiful. What makes you beautiful? Någonting. Vi fick inte välja låt, tror jag inte. Nej, tyvärr.
Det var lite, det var färdig. Men lite fick ni välja. Ante fick välja låten. Jag fick välja. Jag önskade den av alla låtar. Roland hade inte någon talan alls. Har jag hört på riktigt alltså, jag tycker man skulle kunna fått val, men det blir svårt typ om man... Typ We Speak No American. Och kan du shuffla igenom hela skiten. Ja, då hade du vunnit. Jajamän. Alux, vilken dag tycker du... Kommer du imorgon förresten? Ja, jag kommer imorgon. Okej, men då börjar inte. Johan, kommer du imorgon? Mm. Okay. Roland? Ja. Vilken var den bästa dagen för dig? Det här är den sista för dig nu. Det måste ha varit idag. För... jag fick krama de snygga tjejerna. Det kommer komma upp en här snart, så ska jag krama henne ner. Säga hej då. Är det en förälskelse på G eller? Ja, självklart. Fast det är ju fel egentligen. Det ska ju vara med guldbyxorna, men hon så kommer upp här och röda byxor med. Guldbyxorna är fan min, det har ni sett tidigare. Rödbyxan var så. Ja, hon var också helt okej. Okay. Men vad heter det? Vilket tycker du är det bästa spelet du har sett då? Vi har inte hunnit spela så mycket, för vi har ju umgås ganska mycket. Just Dance 4. Nej, jag skämtar bara, men Far Cry 3. Ja. Jag har inte hunnit testa spelet, för det var alltid jättemycket kö, men det såg bäst ut. Vi var ju på föreläsning om det, så... Det ser lovande ut. Ja, mycket. Joker TV. Ja. Vilken tycker du har varit bäst? Vilken dag? Idag. Vilket spel var bäst? Jag tror det var Need for Speed Most Wanted. Nu ska vi se, Johan. Du kom sent idag. Ja. Varför? Jag ville sova. Jag ville också sova, jag var uppe till 4, men jag hade planerat att jag skulle upp och träna en timme innan, men sen verkade det skönt att sova. Jag blev väckt. Vilken tid? Jag ringde det 8:45. 8:45 väckte Antti Wally och väckte mig. Det är en merit att ha väckt Jirgas faktiskt. Ja, det är inte speciellt svårt men... Vi tog några signaler. Ja. Jag bara, det är Jörgen. Vad har du varit? Men det känns skönt att det blir en liten halvdag idag. Det blir inte ända fram till 8. Så man hinner hem någon gång och redigerar den här och slänga upp den. Jag tror att det kommer bli epika. Vi har lite blandat med. Och glöm inte bort att titta på Jürgenet 4. För där slänger jag upp en massa extra material. Bland annat så finns där när Ante, Roland och Frolle dansar till... Vad var det för låt? We Speak No American. Nej, det var alla One Direction. Nej, det var nog amerikan. Call Me Maybe. Nej. Ja, i alla fall. Smita över dit och kolla. Där kommer det på en massa extra material. Jag tror jag ska lägga upp lite utav Tapes presentation eller Tapes föreläsning som man hade igår också. Om det är intressant. Annars får ni höra så bra. Hej. Det är ju en sån inlevelse. Ja. Hej allihopa, prenumerera på Jirgas, jag heter Tapes. Jag är trött.